Jo, Malte, han säger ju till Karl-El att jag vill att du ska göra en staty åt mig som ska stå på Kråkberget i Gränna. Säger du, säger Karl-El. Ja, och det ska vara en kopia av din berömda löpargrupp som står utanför Stockholms stadion. Och Karl-El börjar ju göra den här statyn. Och Malte, han reser runt och gör en insamling. Och var bland annat nere i Huskvarna på konfektionsfabriken Junex. Och där säger disponent Lundberg när han kommer in. Okej, jag betalar hela statyn. Men då ska den placeras utanför fabriken här. En staty utanför den här skjortfabriken kommer aldrig på fråga som alltid vände på klacken och gick. Men han lyckades samla in 55 000 kronor. Fick lägga 10 000 själv för att få statyn på platsen man önskade. Och detta Kråkberg, där han statyn står, det fick han ju av ryttmästare Gyllensvarn på Västanå. Den här statyn invigdes 1950. Men 3 dagar innan invigningen så kommer ryttmästaren till Malte och säger: Malte vill ha statyn springa eller löparna springande mot Gränna. Är det så att du inte vänder på löpargruppen så att de springer mot Västanå, så blir det ingen staty här. Och det är alltså vetligen enda gången Malte har fått ge sig. För det fanns ju ingen återvänd och 3 dagar senare skulle statyn invigas. Då insåg till och med Malte att han fick ge sig. Då hade han sin överman. Och vid den här invigningen i alla fall 3000 personer närvaro. Bland annat skulptören Karl-El själv. Och då fick Malte, Vägverket som det heter idag, de att stänga av trafiken på Riksettan i 3 timmar under tiden den här invigningen pågick. Och när täcket sig föll där, då säger Karl-El: du min kära Malte, det här är den vackraste platsen i Sverige som jag har en staty placerad på. Braveparken i Gränna. Det är ju Maltes verk, eller verk och verk. Han är initiativtagare. Men vad tyckte Grännaborn om honom? Jo, han var ju mycket, jag höll på att säga, populär i stan. Han gjorde ju en hel del. Han, första begärde han ju då utav Gränna stad att han skulle få göra om själva den så kallade Andréparken. Och han fick ju uppdraget av Gränna drässekammare att göra om parken. Och det gjorde han ju på ett fantastiskt sätt. Han var ju mycket duktig på det där. Vad gjorde han med den? Ja, han planerade ju om hela parken. Och sedan hade han ju kontakter i England och Frankrike som tog hit utländska träd och blommor och grejer. Och sedan började han ju då med att få konstverk till parken. Och just det här att han lyckades få ungdom utav Karl-El var ju fantastiskt. Det kostade Gränna stad inte mer än själva gjutningen. Resten fick han ju åt Karl-El. Han hade ju hjälpt Karl-El med en hel del. Och det är väl en återgivning utav pengar här som det är frågan om. Men uppskattade grannaborna det här eller förstod de inte just det givmilda? Det gjorde de ju. Sen ytterligare i parken där så kom det ju lite solur som han ordnade till också. Mm. Som vi gjorde på Gävlegjuteriet. Sen finns det ju också en så kallad obelisk, en brunn. Som han hade sett i en trädgård i Italien. Mm. Den här. Och den gjordes en kopia på den. Den skänkte han ju personligen till parken. Mm. Var det invigning med pompa och ståt varje gång det kom ett konstverk? Det var invigningen av ungdom. Och till parken 1946. Och då var ju Karl-El inbjuden. Det är mycket folk på bilderna här. Det var väldigt, jag var med och sjöng i kören här. Om vi återgår till parken här i Gränna nu då. På sommaren är den vacker, förstår jag. Mycket fin. Det är ju en ut ur kommunen, så jag kanske ser det i nästa park. Mm. Med den floran som är där. Beställde han träd från utlandet? Jo, han. Mm. Och det är ju mycket sällsynta.
Vi ligger ju också i ett klimat i Gränna som man kan ju ha. Det är gynnsamt så. Det är mycket gynnsamt. Mm. Vad är det för träslag? Vet du, eller? Ja, det... Det kanske var en dum fråga, säkert. Ja, det jag kan inte det. Men det är mycket... Den är ju mycket fint upplagt, för det finns ju... Så man kan gå kring och få information på varje träd och varje buske där. Mm. Det finns bland annat en mycket vackra, en lilja, en palmlilja, som är kolossalt vacker. Den blommar inte varje år, men när den blommar så är det inne bland en blackrosa som man kan se igen. Mm. Och på Grännamuseerna som ligger vid kanten av parken, dit skänkte han en underbar skattkista som han hade fått av Jakoba på Hollandhus. För hennes farfar hade varit guvernör på Java och använt den här kistan. Och i den här kistan lägger Malte en del dokument, en del böcker, två silverringar, två släta guldringar och sen en helt fantastisk guldring som släkten Stjärngranat hade fått till gåva 1790 av Gustav den tredje. Och den här ringen, den hade ju gått i arv. Och jag glömmer aldrig hur vansinnig Maltes dotter Ulrika var när han gav bort ringen. För den skulle hon haft en gång och sen skulle den gått vidare. Men det gick inte att rubba Malte. Den ska grannaborna ha. Han ville att fler skulle få ta del av arvegodset, om man säger. Och sen la han två kuvert väl förseglade med påskrift. Det första får ni öppna 1990 och det andra år 2000. Och det var ju med spänning det här första öppnades 1990. Men det visade sig innehålla 65 brev. Och 55 utav de breven var faktiskt brevväxling mellan holländskan och Malte. Och med anledning av den här boken så har Göran Engström och jag varit i Gränna och läst alla de här breven. Så idag kan vi till 99,9% säkerhet säga att det aldrig var något förhållande de emellan. Det var inga kärleksbrev de skrev? Nej, det finns icke ett ord nämnt i de breven. Utan helt vanlig konversation brevleder två vänner emellan. Varför tror du han lämnade dem till 90-talet? Jo, jag vill ha det till det att han ville inte bli bortglömd. Han ville vara ihågkommen. Det kan inte vara något annat. För det sista kuvertet öppnade vi den 10 januari förra året. Och när kulturchefen i Jönköping berättade upp det så stod vi jätteflata. För det ligger en gulnad första sida av Oskarshamnstidningen 29 januari 1899. Visserligen är en fantastisk dikt skriven på den här sidan, men det var ju inget som Malte hade gjort. Och det stod inget om Malte heller? Nej, ingenting. Det var mängder av nyårshälsningar bara på den här första sidan. Var det men förmodligen var det inför millennieskiftet. Han tänkte så på det här, att det blev på detta vis. Och så kom han än en gång upp till ytan och man började prata om honom. Jajamän. Men han verkar inte främmande för det här. Du sa att det här torpet som han då hade ärvt. Han både slott och koja passade Malte. Ja, han sa just det var en herreman skulle även kunna bo i koja. Mm. Vad har Malte här idag som kännetecknar honom när ni har visningar och sånt här? Ja, vi har det är ju detta underbara museum som han lämnade efter sig då. Det var hans egen idé? Det var hans egen idé, ja. Redan 1926 tiggde han till sig det här huset utav familjen Hammarberg på Vedaholm. Och denna Hammarberg då, Henrik, han är ju mest känd som Stenbocks kurir. Den här berömda ritten från Helsingborg i Stockholm. Ja, jag tror ju aldrig han red utan åkte häst och vagn, men en annan sak. Men då flyttades den här byggnaden hit? Han flyttade hit byggnaden för att skapa ett museum, ja. För han ville lämna någonting efter sig här åt Lomarsborna. Var bodde han när han höll på att skapa det här museet? Då bodde han på Stjärneborgs slott. Alltså han bodde på slottet då? Mm. 29 lämnade han ju slottet. Mm. Och vad hade han för tankar att det här museet skulle inrymma?
konst, stenåldersföremål, byggde och allmogeföremål. Han ville bevara det åt eftervärlden. Maltes dotterdotter är ju enda arvingen, jag på säga, kvar i livet idag, va? Elisabeth. Hon bor idag i England, Brixham, närmare bestämt. Men här lever han kvar, Malte. Förlåt? Här lever han kvar, Malte. Här lever Malte kvar, ja. I högsta grad. Och det pratas än idag om hans idéer och hans tilltal. Ja, nästan oerhört. Och jag brukar skämta om att det är synd att det inte finns lite genrenatare idag. Det skulle behöva. För jag är helt besatt av denna man. Det är så helt fantastiskt det han har skapat och byggt upp. Vilket är mest fantastiskt? Är det att han har velat lämna till eftervärlden, eller var det hans envishet att driva igenom? Ja, det är både och. Jag är fascinerad av mannen så det vidare att han... Ja, han, den här idén då, jag är mannen som genomför vad jag förutsätter mig då. Och det har han verkligen lyckats med. Sen kan man tycka det är rika damer som har fått betala hela tiden. Men han har ju aldrig gjort det till egen vinning, utan han har skapat för pengarna hela tiden. Och han var ju tvungen att få fram pengarna någonstans ifrån. Mm. Men var slutade han sina dagar någonstans, Malte? Han slutade sina dagar 11 april 1960 uppe i Stockholm. Och idag då vilar han ju enligt sin egen önskan. Iklädd den sista uppsydda adelsuniformen i Sverige. Och han är balsamerad och ligger inmurad under altaret i sin kära pyramid. Och i sin kära kista också. Jajamensan. Och han ligger som faraonerna gjorde. Han ligger med fötterna mot norr. Här läggs man ju mot öst och man ska se solen gå upp. Men de hade ju försatt med den då så blir själen en fågel. Så han lyfte upp och slutade med att bli stjärna på norra himlavalvet. Och så skulle man alltid ha det också.